Vid det nordiska sekelskiftet, kring 1900, undersökte konstnärerna med analyserande blick den egna omgivningen. De nyupptäckte sin hemlandsnatur, sina traditioner och klädedräkter. Det egna landet blev närmast exotiskt. Konstnärerna hade tidvis levt utomlands. De hade rest och sett andra landskap, trakter och vanor. De hade tagit intryck av tidens formspråk. Inte egentligen av det impressionistiska måleriet, utan av friluftsmåleriets pensel. Och ljusskildringen blev väsentligast. De blev upptäcktsresande på hemmaplan. Och de letade rätt på, såg och dokumenterade människans förhållande till naturen, till dagens och årstidernas växlingar. I och med sekelskiftet var industrialismens inträdande på scenen definitiv. Och när dessutom fotografiet gav nya möjligheter att dokumentera samhällets händelser förändrades konstnärens villkor. Det nordiska måleriet blev utpräglat nationellt med en förkärlek för det provinciella, för folklivsmotivet och för att finna det bästa i jordbrukarsamhället. Det skulle vara autentiska motiv. Ja, helst äkta självupplevda. Så konstnärerna målade de motiv de var förtrogna med. De flydde det moderna livet i storstäderna och försökte istället bryta storstadens och akademiernas monopolställning. De flyttade ut till fiskarbyar som Skagen och Varberg, eller till landet, till gården Fläskum utanför Oslo, eller Vågå i Gudbrandsdalen, till Mora och till ateljén ute i vildmarken. Och stannade de i staden såg de på den med sina nya ögon, som till exempel Eugen Jansson gjorde i Stadens utkant och Per Ekström med Sol och snö, båda med Stockholmsmotiv. Eller som ett perspektiviskt experiment i Harald Solbergs Gata i Rörås. Eller i Wilhelm Hammershøis Asiatiska kompaniets byggnader i Köpenhamn, som med sin begränsade färgskala ger bilden en meditativ stämning, påminnande om holländskt 1600-talsmåleri och dansk guldålder. Årstidernas växlingar dokumenterades med olika penselföringar. Under hösten kurar man skymning framför elden, symbolistiskt tankfullt. Och landskapet utanför inomhusvärmen sprider samma glöd. Höstlandskapet stelnar till vinter med syntetistiska drag hos Axel i Gallen-Kallela, och den sprider sitt bleka gråljus över allting i en närmast vild penselskrift hos den tidigt expressionistiskt experimenterande Fanny Kurberg. Våren skildras genom spirande växtlighet som i Laurits Andersen Rings drömska men realistiska friluftsporträtt av hustrun med fruktträdens blomning i bakgrunden. Och sommarens ljus silas genom trädkronorna i Wilhelm Hammershøis hörn av ett parklandskap från Dyrehaven norr om Köpenhamn, medan pojkarna ligger i flödande sol i Magnus Enkels skiss till Det förlorade paradiset, en väggmålning för Helsingfors universitetsbibliotek. Horisonterna är ofta placerade högt upp i bilden för att kunna fokusera förgrundens motiv. Och vattnet breder ut sig framför oss i Johan Rodes Afton i hamnen i Horn. Och i Helene Skärbecks Den gamla herrgården från Sundby i södra Finland får vattenspegelns vågström symbolistiskt återge solskuggorna av det gamla huset från barndomens lyckligare dagar. Liksom berghällarna i skärgården tar plats närmast oss i Anders Zorn ute
när han låter solljuset fläta samman hällen med de nakna flickornas hud och vattenreflexerna till en naturens enhet. Och horisonten kan till och med få ligga utanför bildytan för att tydliggöra budskapet om jordens härlighet. Som till exempel i August Strindbergs landskap från Dornach i det expressivt målade Underlandet. Platserna hade ingen avgörande betydelse ur samhällelig synpunkt, men de var avgörande för konstnärernas måleri och utveckling. Barnen fick en framträdande plats i genrebilden. De är skildrade på nära håll med en närmast reportageaktig saklighet och sanningslängtan och från en synvinkel som ger oss betraktare en känsla av att vara närvarande. De arbetar med sina vardagliga göromål, ofta bedrövade och allvarliga, med blickar som inte räds att möta våra, undrande och anklagande över den sociala orättvisan. Men egentligen är de mera ett uttryck för konstnärens förnyelsearbete i naturalistisk anda än en socialt förankrad realism. Det är långt till den etablerade myten att barn ska leva i ett sorglöst och lyckligt tillstånd, även om bilden av det också finns. Vid sekelskiftet tar konstnären sig friheten att uttrycka sin ångest och kärlekslängtan i expressivt våldsamma färger, en snabb penselskrift och förenklade bildspråk. Liknande de uttryck som finns i den samtida litteraturen och musiken för att ge oss andra bilder av barnet. Tvinga oss att se hungern. Och kylans svårigheter in till oss. Eller visa oss rädslan över att kanske inte överleva. Och det är ett naturalistiskt utsnitt av verkligheten. Finländaren Hugo Sindberg är den första nordiska konstnären som i måleriet skildrat barns känslor på ett psykologiskt sätt. Det nordiska landskapet växlar mellan bördigt slättland i söder, som i norrmannen Lars Jordes skildring av det kuperade jylländska danska ölandskapet, och till en karg värld i norr, som hos islänningen Thorarin Thorlaugssons målning Från Thingvellir nummer 2. Och däremellan finns vattenlandskapet skildrat av många och bland andra av August Strindberg, där staden utgör gränsen mellan himmel och hav. Konstnärerna gav landskapet uttryck av känslor och stämningar, till skillnad från 1880-talet, under de här åren fram emot år 1900 och under åren efter sekelskiftet, som i Nils Bjerres skildring av det västjylländska låglandet med insjöar och dyner mot Nordsjön långt bort i bakgrunden av begravningsscenen framför kyrkan. Och de kunde väva in en undertext i bilderna av undanträngda känslor och naturmystik. Och uttryckte den känslan till och med i en expressionistisk penselskrift som i Fanny Kurbergs Månsken och August Strindbergs Staden. De olika nordiska landskapens särarter inbjöd till tolkningar inspirerade av det franska friluftsmåleriet, av realismen och av ljustolkningen från impressionismen, som i höstbilden av det norska hedmarkslandskapet eller med det låga morgonljuset över staden Vinnaminni och den nyfallna snön på Esafjället av islänningen Ásgrímur Jónsson, eller med de glödande färgskiftningarna över Pielisjärvi av Eero Järnefelt. Vinterlandskapet
skildras dramatiskt och romantiskt av Akseli Gallen-Kallela med snö och ismassor i de virvlande vattenfallen i Imatra i Finland. Och vårens märkliga ljus är målat av Ellen Tesleff i bilden av asparna vid sommarstället i mellersta Finland i en ljust violett och silvergrå ton. Den nordiska sommarnatten har inspirerat många konstnärer, till exempel Eugen Jansson, han som också kallas blåmålaren, när han med sitt speciella blåljus skapar en ny form av stämningsmåleri. Islänningen Ásgrímur Jónsson har samma blåton i sin målning av Tindafjäll. Och i det blåtonade eftermiddagsljuset låter Peder Severin Kröjer två kvinnor långsamt vandra bort över Skagens sandstrand. Sommarnattens himmel speglar sig i skogskärnen i det lugna vattnet av Prins Eugen och ger skydd åt Bruno Liljefors änder i bladvassruggen. Medan inkarnationen av alla sommarkvällar kan sägas finnas i verandautsikten i Stockholms närhet i målningen av Richard Berg. Den är en sammanfattning av alla känslomättade stämningar i 90-talets måleri. Konstnärerna är iakttagare med blicken inställd på hela vidden av naturens inneboende godhet och dess storhet. De nordiska sekelskifteskonstnärerna skildrade människorna försjunkna i tankar om livets existentiella villkor. De avbildas stilla och de blir sittande efter dagens hårda arbete. Mitt på golvet eller stödjande sig vid bordet. De är en lyssnande i en paus av sitt eget arbete. En koncentrerat samlad i pianospelet. Och en med en frågande och sökande blick riktad mot oss. Som om Edvard Munch i sin målning av August Strindberg lät honom ställa frågan: vart är vi på väg? Vad bär den nya tiden med sig?